Hej och välkommen till din videocoach. I den här serien med korta videoklipp kommer du att få första hjälpen i videoproduktion. Det behöver inte vara dyrt, krångligt eller särskilt tidskrävande att producera egen video av god kvalitet. Inte om du använder smarta och enkla verktyg i kombination med lite coachning då och då förstås. Hoppas att vi ses!